my nightmare. Många Sigurdsson, imorgon ska du den sista matchbiten på den här perioden nu. Vår tacka. Vad tror du om matchen imorgon? Jag tror vi vinner. Hur känns det nu när du närmar sig den här sista matchen? Det känns likadant. Får se om det känns lite annorlunda. Var detta sista träningen eller körde du några mer träningar efter matchen? Nej, det var sista. Sen har vi också här från Våra Bens läsare. Har du fått 247 tror jag det är. Hälsningar till dig som tackar för tiden i klubben. Ja, tack. Ragnar Sigurdsson, sista matchen för den här perioden i IFK Göteborg. Hur känns det nu efteråt här? Ja, det känns okej just nu. Det är klart det är sorgligt, men känslan kanske kommer lite senare. Du är som sagt ny i Island. Jag kanske inte känner för vissa av de här jättekänslorna, men hur känns det att få de här hyllningarna av fansen efter matchen här och under matchen dessutom? Det är jättekul. Det är alltid en bra spark i röven, ett sånt stöd. Jag är fortfarande sur över matchen, att vi inte lyckas vinna. Men då ska jag på träffa Levan Tsipras nu och softa lite med dem. Känns det tråkigt att få avsluta med en poäng istället för tre poäng och sådana här grejer? Klart det är tråkigt. Det är tråkigare. Men... Ja, det är tråkigt. Sista frågan när vi släpper det vidare. Hur tror du de kommer klara sig utan dig nu, Blåvitt? Jättebra. As from all the spiders catching things and eating their insides, like indecision to call you and hear your voice of treason. Will you come home and stop this pain tonight? Stop this pain tonight. Don't waste your time on me. You're all.
Kära publik, år 2007 kom det en isländsk U21-landslagsman som vi inte visste vad det var för en. Han slog oss med händerna, gick rätt in i laget och bidragit enormt starkt till de framgångar vi har haft med SM-guld 2007, cupguld 2008. Det var själv folk i stallkulan.